Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. I förra avsnittet gick vi från Les Sables d'Olonne till La Rochelle, där vi lade till i solnedgången. Vi fick lite dramatik innan vi slutligen lade till i mörkret. Vi har nu nått vårt mål för 2025 och ligger i La Rochelle över jul och nyår, när jag åker hem till Sverige några veckor. Det här avsnittet blir lite annorlunda. Vi har tagit oss till Sverige och det blir lite reflektion över det gångna året. Blev det som vi tänkt oss när vi flyttade ombord och började segla på heltid? Vilka utmaningar och höjdpunkter har vi haft? Häng med och se hur vi har haft det. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Också kanon om ni vill hypa. Nu sitter vi här i Rönning. Med utsikt över Åstol. Jättefint faktiskt. Tänkte vi reflektera lite över året och vår resa. Blev det som du hade tänkt dig? Det blev bättre. Ja. Än vad jag hade tänkt mig. Faktiskt. Ja. Inte lika påfrestande. Men om vi börjar från början då. Så vi köpte båten i november. I Västerås. Ja. Och sen började vi greja ganska omgående där. Med batteribank och... Ja, 1000 ampere-timmar litium. Då gjorde vi mer. Ett nytt ankare har vi satt på. Roderlager fick vi byta också. Det är väl de stora bitarna. Och sen var det botten. Vi fick slipa av hela botten för vi skulle ha på en ny och annan färg. Som har funkat jättebra hittills. Det har inte varit mycket på den. Inte en havstulpan så långt... Vi ser. Vi har varit nere under vattnet några gånger nu. Ja, du har badat lite. Kollat. Ja, du har inte varit nere än. Jag har inte varit nere än. Det är inte säkert att jag gör det heller. Nej. Och sen sjösatte vi vid påsk. Så låg vi några dagar I Västerås, i Västerås innan vi gick till... först gick vi till Årstaviken. Jag hälsade på Mackan. Där låg vi nog nästan en vecka, va? Ja, men då var det inte riktigt så varmt som när vi sjösatte, för då var det kallt. Då var det kallt. Ja. Det var det. Men det var mysigt. Och sen låg vi ner för Vasa. Ja, Vasamuseet. Jajamän. Och sen gick vi mot Norrköping med några ankringar på vägen där. Och stannade också Oxelösund också. Och sen kom Jonny och Sussi. Och sen drog vi till Gotland. Så seglade vi med dem. Och de tog färjan hem. Vi drog tillbaka till Misterhult skärgård. Där hade vi suverän ankring. Och sen gick vi till Öland, va? I Borgholm. Och sen gick vi till Hornemark. Hälsa på dem. Hälsa på Hornemark, ja. Det var vi I också. Blekinge skärgård. Ja, det var också underbart. Ja. Sen gick vi till Åhus. Och låg utanför Absolutfabriken. Och det var också så här underbart väder. Varmt och skönt. Ja. Och sen Simrishamn. Hälsa på släktingar. Ja. Och sen gick vi till Ystad. Och sen blev det Falsterbokanalen. Och efter det? Malmö. Och efter Malmö gick vi till... Då gick vi till Danmark. Helsingör gick vi till. Just. Det var då vi hade lite åskväder. Och sen efter Helsingör så blev det Anholt en sväng. Och sen Ålborg. Och sen efter Ålborg så blev det Säby. Och sen hem till förbi Vinga och så till Öckerö. Så det var resan till runt Sverige då. Och sen blev det en skön stund på västkusten. Och sen drog vi iväg i augusti från Öckerö till Anholt. Med mål att gå söderut. Och målet var ju La Rochelle. Där ju båten ligger nu. Ja. Så det blev Anholt, ja. Och sen gick vi genom Danmark ner till Kielkanalen. Genom Kielkanalen ut på Nordsjön. Helgoland. Och Helgoland till... I Holland. Det var ju då tidvattnet började. Rejält också. Ja. Och sen efter det så gick vi till Harlingen och Horn och sen Amsterdam. Och efter Amsterdam, kommer du ihåg var vi gick då? Nej, då gick vi ut genom Nordsjökanalen och sen gick vi till Breskens. Breskens efter? Ja. Och sen efter Breskens så gick vi till Dunkirk. Och sen Dieppe. Och sen efter Dieppe så blev det Cherbourg. Och sen blev det Guernsey. Guernsey, ja. Och sen efter Guernsey så gick vi till Tréguier och sen
Benodette, Concarneau, La Trinité-sur-Mer. Och La Rochelle. Nej, Nej. Les Sables d'Olonne Och och sen La Rochelle. Just det. Om man jämför då lite med förväntningar med hur det faktiskt blev. Ja, men jag tycker att det blev så mycket lugnare och så mycket bättre än vad jag egentligen kanske trodde att det skulle bli. Jag trodde det skulle bli tuffare. Seglingen runt Sverige var vi inte speciellt oroliga för. Nej. För det har vi gjort förut. Där handlar det mer om att lära sig båten verkligen. Och vad den klarar av och inte klarar av. I början där som du sa, så när vi gick till Gotland så revade vi ju inte i tid och det var jobbigt och sådär. Men det har vi ju lärt oss. Men sen, jag var ju verkligen orolig för tidvatten och jag vet Jonathan fick ju coacha mig lite grann där. Jag var ju verkligen så här, kommer vi att klara det här? Nej, men det har också gått egentligen över förväntan. Ja, men det har det har verkligen. ju varit, alltså det är ju på vissa ställen som det har varit extremt mycket och strömmarna. Men ändå, det har varit enklare att lära sig och sätta sig in i än vad jag trodde att det var. Jag satt ju med Reeds Almanac länge och försökte lära mig. Men det gjorde jag ju. Men sen med alla appar, vi har ju kört tidvatten, vi har ju kört Orca för ruttplanering. Och vi har Predict Wind för väder och så här, så är det ju inte jättesvårt. Och sen har vi tidvattennivåer och strömmar på plottern, på vår Raymarine plotter och så. Så att det... Sen tror jag också att vi inte har bråttom någonstans. Att det gör väldigt mycket att man inte behöver stressa iväg. Ja. Att man liksom bara, nej nu är det lite väder på gång. Vi stannar här en dag eller 3 eller till. Ja, men vi har ju verkligen tagit det lugnt och väntat in väderfönster. Utan att ha känt så stressad någon gång, nu måste vi iväg. Jag har inte känt mig stressad för att iväg någon gång, tror jag. Nej. Det har ju varit ställen som vi bara ska ligga på i 2 dagar och sen bara, nej här är jättefint, vi ligger här i 2 veckor istället. Det var ju som Tréguier, där skulle vi lägga ett par dagar. Ja. Det blev en vecka i alla fall. Ja, det var det. Och sen har vi passat in väderfönster, så vi låg ju i alla fall på Guernsey och väntade in Amy. Då var det 6 meter vågor ute på Nordsjön. Och vi tog det lugnt i hamn. Och i hamnarna har inte varit jättejobbigt heller. Det har varit några Guernsey och Concarneau som var jobbigt. Att det rycker i båten när det är så mycket tidvatten. Ja, Guernsey, Concarneau och Dieppe också. var också lite ryckigt. Ska vi se vad vi ska säga mer. Det här med planeringen. Vi satt ju och planerade i vintras. Det var väl dels för att hålla motivationen uppe, men sen vår plan var ju att gå till Skottland. Och sen kände vi väl att det blev för stressigt när vi kom hem. Ja, lite stressigt och så var det så himla fint väder och vi kände ju verkligen att vi ville vara med familj och vänner när det var sånt fint väder och bara njuta liksom. Njuta av nya båten och västkusten. Och, så vi planerade ju om helt och hållet. Istället för gå upp till, vi skulle ju egentligen bara gå runt Sverige, hemma någon vecka, fixa till det som behövde fixas på båten och sen upp till Norge och sen över till Shetland och så ner till Skottland. Men vi bordlade ju den och sen den kommer väl senare. Och så bara bestämde oss för att när vi går söderut och så ser vi hur långt vi kommer i vinter. Det stora då var väl vintersegling på Biscaya. Som kändes lite jobbigt. Eller, och hur har det blivit då? Ja, men egentligen har det bara varit 1, kanske 2 dagar som har varit tuffa. På sjön? På sjön, eller på Biscaya. Ja. Annars har jag nog inte riktigt känt att det har varit så mycket tufft. Det var bara en dag som jag kommer ihåg. Det var ju när vi gick från Brest till Benodette. När vi kryssade. Så fort vi rundade hörnet efter Ras de Seine och gick runt där så blev det ju kryss och vågor. Men sen när vi gick från Dunkirk med Odd och Gunvar. Ja. Då var det också då var det ju vågor. Då när det var för lite. Någon ropade på oss på sjöräddningen och det. Ja. Då var det också lite tufft. Men jag har ju hittat min lilla plats i båten som jag kan sitta på eftersom jag har lite ont i mitt ben. Så där sitter jag jättebra. Och jag har ju aldrig känt mig orolig eller rädd. Nej. Överhuvudtaget. Det kanske du har, men inte jag. Nej. Den enda gången sådär överhuvudtaget som vi hade lite utmaningar, det var väl när vi var på väg mot Ölandsbron där. När vi fick så jäkla mycket vind när vi hade storseglet uppe och inte hann reva. Just det att vi just förmågan att planera om
Och jag tror det är viktigare, visst man kan ha en grov övergripande plan, men det viktiga är nog liksom lite mer det här taktiska, kortsiktiga, att man vet ungefär när och hur och var vi ska, och sen ha koll på liksom vädermönster, lågtryck ute på Atlanten och sådär, och man har lite känsla för vad som kommer att hända. Och sen verkligen väntar ut så man har bra det är väl vindar. också lite just med Nordsjön och Biscaya där, att det är ju inte riktigt som att segla på västkusten. Man får lära sig lite annat liksom. Det är det ju inte. Dels är det ju som sagt, tidvattnet gick ju enklare än vad vi hade tänkt oss, men strömmar. Att man har men just vind mot ström och vågorna är ju inte att leka med när det blir vind mot ström och när det blåser, så att det är ju tuffare så på Nordsjön framförallt, och även Biscaya. Men jag tror som sagt just det här att när vi gör en sån här grej som vi gör nu, att vi inte har bråttom någonstans. Det känns fantastiskt. Vi har ju nästan aldrig mått så här bra som jag gör nu. Nej. Just det här att man bara är i nuet. Precis. Det är fantastiskt. Ja. Jag har ju också faktiskt landat. Det var jobbigt i början där och inte ha ett jobb liksom. Och det tog en stund. Och sen landar man det. Sen har jag varit iväg och jobbat nu, men det har ju också funkat jättebra. Då låg vi ju i Les Sables d'Olonne och La Rochelle, och jag tog ju tåget till Nantes och så flugit. Så jag har varit både i England och USA. Korta svängar för ett litet uppdrag som jag har gjort. Men det är bra tillskott till reskassan. Sen får vi väl ta budget något avsnitt här lite senare. Nej, men det är också en sån jättefördel som vi har, att du kan jobba korta perioder. Och då får man planera att nu jobbar du i ett antal veckor, då ligger vi lite mer still. Lite still och i en bra hamn. Ja. Och det har vi ju verkligen gjort i lugna hamnar där det liksom inte... Så La Rochelle nu, det är ju där vi ligger nu, det är ju absolut topp 3. Ja, det är det ju. Det är fantastiskt, det är så vackert. Det är staden och sen hamnen är ju jättebra. Bra hamnkaptener. Båten då? Heart of Gold. En Beneteau 46 från 2007. Den kändes asstor när vi köpte den. Det här går aldrig. Nej, alltså när den låg där som en val på land. Jag bara tänkte, hur ska vi kunna hantera den här på 2? Vi har ju haft en 40-fotare tidigare. Men det har ju gått superbra. Och det känns som det är precis rätt storlek. För att bo på? Ja, för oss i alla fall. I och med att vi har sålt vårt hus och sådär. Så det blir aldrig trångt. Gott om utrymme. Det är ju inte så, visst vårt lilla kyffer där. Där är det trångt. Ja, men då har vi ju en plats liksom att ha grejer på. Ja. Så att, och det är väl nästan också ett måste om man ska bo på båten, att man har ett sånt här rum där man verkligen har som förråd. För det blir ju ändå grejer, liksom segel och... Så slipper man ha grejer överallt. Ja, för det gillar inte jag. Och ha lite ordning på saker och ting. Men det har ju varit, vi skulle ju inte köpa så stor båt. Nej. Vi började ju titta på, en Chanot 39 DS. För det vill jag ju verkligen ha. Ja, och precis. Och vi tittade på en 42. Och sen samma dag som vi tittade på Heart of Gold så tittade vi även på en likadan, en Oceanis, fast en 40. Och det kändes ju jätteliten. Då blir det jättetrångt. Ja. Det är jättelöjligt så att det blir trångt. Men ja, men det blir ju... För att bo på. Du har ju lite längd också. Jag är nog 90 och så väger jag 100 plus. Så att det blir ju... Nej, men just det här att det har ju aldrig känts... Trångt. Nej. Någon gång har det känts lite... Inte övermäktigt, men lite utmanande just när det gäller segelhantering och så här. För allting blir ju mycket större. Men det är ju ett fåtal gånger. Och nu när vi har lärt oss båten och vi revar i tid. Och vi har ju som sagt bara seglat med försegel. Alltså vi gjorde ju med försegel och kör vi ju är det bra vind så är vi ju uppe i en 7-8 knop i alla fall. Liksom. Ja, 10 har vi varit uppe i. Ja, men i snitt. Liksom. Ja. Jajamän. Och så blir det ju, händer det någonting då så blir det ju betydligt enklare allting. Ja. Eftersom det har varit lite kärvigt ibland med segel, att det är upp och ner. Och... Men det kändes som sagt i början när vi seglade runt Sverige där, framförallt på ostkusten, så då kändes det lite utmanande med så mycket segel. Men det har vi ju vant oss vid. Hon är ju väldigt lätthanterlig i hamnar och
Det är ju sällan vi använder bogpropeller överhuvudtaget. Mm. Men det tror jag också är en fördel att det har blivit, när vi har seglat långkölat förut. Att du har, om det är du som parkerar. Man har lärt sig att köra båtar som inte går att manövrera överhuvudtaget. Inte går att svänga med. Det tror jag. Ja, så är det ju faktiskt. Ja. Och sen har vi ju, det är ju lite annat. Det är ju lite andra platser när man kommer lite längre söderut. Det är oftast, eller det är ju långsides eftersom det är tidvatten. Men det är ju liksom inte man hoppar i från fören som det är mycket i Sverige. Utan du ligger ju långsides eller har en sån. Precis. Nej, så att själva seglingen och sen hon är ju snabb alltså. Det känns ju riktigt gött. Ja, man kommer ju någonstans. Precis. Och just där komma in innan det... Så det finns väl några saker på tal om det, att komma in innan det blir mörkt. Att några saker som vi liksom ändå försöker. Så det är ju reva, inte ha för mycket segel uppe. Komma in i nya hamnar innan mörkrets inbrott. Ja, man försöker få kontakt med hamnkaptenerna så att de vet att man är på väg och man har en plats. Ja. Så man vet vart man ska ta vägen. Det underlättar också jättemycket. Precis, och sen att vi börjar förbereda tidigt med fendrar och sådär. Precis. Inte ute på sjön då om det går vågor, men så fort man kommer in innanför vågbrytarna så fixa till fendrar och att allting är förberett. Det är väl de stora bitarna. Och sen ska inte gå ut när det blåser för mycket utan vi väntar tills det känns bra. Ja. Lite båtfix och så här, så vi var inne på, vi har ju fixat en del innan vi drog. Så här grundläggande. Sen har det ju blivit några nödfix på resans gång här. Det här locket till filtret till färskvattnet gick ju sönder efter en hård kryss. Så det då fick vi gå till Middelfart och ligga där och vänta på delar. Men det är första gången, eller hittills, peppar, som något har gått sönder som vi har fått ligga och vänta på. Ja. Och där var ju också, vi har ju haft tur för det har ju varit, när vi har legat i hamnar så, det var ju jättefint väder och det var ju någon sån här festival så att vi låg ju jättebra. AISen funkar ju inte. Nej. Det var ju fel på den när vi köpte båten. Där blev ju, det pratar vi inte om nu. Men där har inte mäklaren kanske gjort det de skulle. Så där fick jag ju, det tog ju ett par dagar där att få till och dra nya kablar och så. För att få in i alla fall så att vi kunde se båtar och så på plotten innan vi drog till Gotland. För det kände vi att vi ville ha. Så det är väl den. Och sen hade vi toaletten haverera. Men det var också alltså, lättfixat. Ja. Jo. Men det var ändå så här nödreparationer. Ja. Det är väl det, va? Är det något mer som har gått sönder så? Det är väl inte det. Så det är ju små grejer i... Det kunde ju varit värre om man säger så. Ja, verkligen. Och sen det sista här nu, det var ju när vi upptäckte att vi hade elektrolytisk korrosion på propeller. Så anoderna hade blivit uppätna, så då fick vi lite snabbt slänga in en isolertransformator. Lite snabbt. Lite lätt och snabbt sådär. Beställd från Tyskland? Tyskland, ja. SVB 24. Men det funkar väldigt bra. Man bara beställer till hamnkontoret och sen kan man oftast välja så här uthämtningsställen för den speditören som de använder. Så att om det är UPS eller DHL eller sådär. Så det är ju... Det har också funkat jättebra. Vi har egentligen aldrig behövt skicka något till hamnkontoret utom i Horn. Horn var det, Skickar vi ett sjökort. Ja. Och sen har vi lite, nu när vi kommer tillbaka till La Rochelle, lite fix. Men det är ju sånt planerat. Vad har varit de häftigaste upplevelserna, största höjdpunkterna tycker du på resan? På resan? Det som jag gillar allra bäst är båten. Jag älskar verkligen min båt. Och sen att det har gått så bra som det har gått. Det har inte varit några grejer större som har hänt. Och sen alla otroliga platser vi har varit på. Hittills. Alltså franska kusten. Den är ju helt magisk. Ja. Och Bretagne är jag ju kär i alltså. Ja. Alla otroliga människor vi har träffat. Och då har vi ändå inte varit ute extremt länge. Vi har varit ute i 3 månader, 4. Ja. Och alla dessa människor man har träffat. Det är det är roligt. Det är bara en otrevlig människa jag har träffat. Faktiskt. Och det är jag eller? Ja,
Vad är det? Han är med. Nej, men det var han i Gislau låg vi då, va? Gisela, ja. Gisela. Han var just riktigt det. otrevlig. Den tysken Riktigt där. konstig människa. Ja. Men han fick ju alla att gråta på sin båt. Men han var riktigt otrevlig. Ja, just det. Det hade jag glömt. Ja, men det är nog bara han. Annars är ju alla extremt hjälpsamma och trevliga. Mm. Jag vet inte hur många gånger vi blir inbjudna på båtar på kanske en liten drink Ja. och lite tilltugg. Mm. Sen har jag några sådana seglings. När vi gick från Träguer till Roskov. Den seglingen vi hade där. Ja. Bara försegel, medvind, medsjö. Ja. Vi gjorde 10-12 knop hela dagen. Forsa fram. Ja, det var helt magiskt. Alltså. Det är något av det häftigaste jag har varit. Ja, det var häftigt. Det håller jag med om. Ja. Och sen var det häftigt när vi tog gummibåten ut. Och, Tryggare. ja, och fångade den där bläckfisken och lite sådär. Ja. Det är också ett sånt häftigt ställe. Man kan ta den stora båten och så bara åka in i en liten... Liten flod. Flod. Ja. Och så är det tidvatten på typ 10 meter. Så man ligger typ i gyttjan. Ja. Vad är det mer? Ja, seglingen från Öckerö till Anholt också var ju också helt magisk. När Nina och Jonathan tog emot oss. Ja. Sen var det ju lite... Vi seglade hål på seglet och storseglet och så hade vi inget kyllarvatten då. Nej, det var också bra. ett sån där lite fix. Men det funkar ju. Det funkar. Det fick vi ordning på. Ja. Och det var jätteskönt att bli mottagna av dem. Det var det. Och de bjöd på mat och sådär. Det är ju också så här människor vi har träffat. Så. Ja. Så det enda som jag egentligen tycker kan vara lite jobbigt. Om man tänker prata vad som kan vara jobbigt. Och det är när man ligger i hamnar som det rycker väldigt i. Eller gungar, så kan jag tycka att det blir lite jobbigt. Om man ligger länge. Och sen lite sån tvätt kanske eventuellt. Om det regnar mycket och långt till tvätt. Torka tvätt och det är sen lite har så här. sen har det ju varit, det finns ju oftast väldigt, väldigt bra tvättmöjligheter och torkmöjligheter. Det kan vara lite dyrt. Och sen är det ju att jag saknar ju barnen och familjen och vänner och så. Men sen blir det ju så när man väl är hemma så umgås man ju på ett annat sätt med dem. Ja, det är precis. Så om vi har lärt oss nu då, vad ska vi göra mer av och vad ska vi göra annorlunda efter nyår här nu då? Mer av vet jag inte. Jo, jag ska segla mer. Ja. Jag måste börja segla mer och det vet jag. Och jag ska börja lägga till. Men då hoppas jag verkligen, jag känner mig fortfarande osäker med en sån stor båt. Så jag vill ha lite folk. Du får vara bredvid mig och sen vill jag ha lite folk på fördäck. Och så måste du ta din kustskeppare. Ja. För det är ju mer att det inte funnits någon tid. Nej, det har inte funnits någon uppkörningstid. Men det är väl en bra mål. Men sen, du har ju kört båten när vi seglade från... det var ju också en sån här magisk segling från Helgoland till Vlissingen i fullmånen där. Då körde du båten själv. Ja. Jo, men jag kan. Jag tror att skulle det hända någonting så tar jag mig ju i hamn. Det gör jag ju. Men du måste träna lite mer. Ja. Så lite mer segling. Jag vill ju gärna ha någon lite långsegling så, flera dygn. Nu har vi ju tagit det väldigt lugnt och dagsetapper i princip då. Några nattseglingar har vi haft. Men nu blir det ju dygnssegling till San Sebastian. Ja, det blir det. Och sen får vi se vart vi tar vägen. Men det lutar ju åt att det blir västerut. Ja, men det blir nog Portugal, Marocko och Kanarieöarna eventuellt. Som vi pratar om nu. Så får vi se. Så får vi se. Men det kan bli Medelhavet. Ja, men precis. Kan bli Karibien. Ja, kan bli Karibien. Kan bli Rio. Nej, inte Rio. Nej, inte Rio. Nej, vi får se. Ja, vi får se. Vi ser nästa gång vi kör ett sånt här avsnitt. Summa summarum så har ju allting gått över förväntan. Det har inte varit många jobbiga dagar. Nej. Faktiskt. Nej, det har varit några tuffa seglatser och så, men det ska det ju vara. Jag trodde det skulle bli mycket mer tuffa seglatser. Sen, det är ju så, vi har ju seglat i många år, så vi visste väl lite grann vad vi gav oss in på, men sen vet man ju inte hur det är att verkligen bo på båten 24/7 och så. Men det, som sagt, jag tycker också det här med tuffa seglatser, det hör ju till det. Jag tycker ju det är roligt. Jag tycker det är roligt med tidvatten. Jag tycker det är roligt med väder och planera och sen får man till det. Ja, och så gillar ju du lite utmaning. Ja.
Fast du har ändå inte utmanat mer än vad jag trodde du skulle utmana. Nej, men vi ska ju... Det här är ju... Bara början. Ja, men precis. När vi hade Serenity, vår gamla båt, så... Gick vi nära? Så gick man ju nära liksom. Och vi gick ju på grund några gånger också. Ja. Men det gör man ju inte nu. Nej. För nu är det ju vårat hus. Vårat hem. Vi är ute med. En annan sån där, förresten, ett annat sån där höjdpunkt, det har ju varit när Kustbevakningen hälsade på oss. Det var ju också jätteroligt i Misterudds skärgård. De var trevliga. Ja. Det var skoj. Ja, men det har ju hänt mycket. Fast vi blev ju uppropade både av franska flottan och flygvapnet eller Kustbevakningen eller vad det var. Ja. Men som sagt, det har varit utmanande men roligt. Båten har gjort och storleken har väl gjort att det blir bekvämt och vi tar oss fram ganska snabbt. Än så länge har det inte varit överväldigande, men vi vet inte, blir det riktigt busväder så... Men... Och det är väl det som jag är typ rädd för. Eller rädd, men orolig för. Det är om man får såna riktiga stormar. Då är ju inte jag bekväm. Nej. Det är väl ingen. Nej, men det är väl det som jag känner. Så då får vi se var vi hamnar. Som sagt, vi tänkte vi skulle göra en liten summering så här långt. Och sen ska vi tillbaks snart om någon vecka till La Rochelle och fortsätta båtfix. Och sen till Spanien är ju tanken. Då blir det San Sebastian. Där har vi i alla fall, det är ju målet nu. Där har vi så många som vi kommer hälsa på. Ja. Så det blir mysigt. Bra. Tack för att ni tittade. Tack. Ha det så fint. Hej.